olympiska travet börjar vi med Elitloppet by Malmrot. Jag har precis delat ut en rosa biljett och den gick till den här mannen, Jerry Reardon, och hans Ringo Starr Treb. I think it's a nice. I like this color. How do you feel now, Jerry? How do I feel now? I feel like I won the lottery. Better. Better than winning the lottery. Well, lottery's just money. An invitation to Elitloppet is something you just you can't buy. Fantastic. We'll see you in May. Thank you very much. How are you? Här är vi mitt i händelsernas centrum. Så nu laddar vi inför en fantastisk helg i maj. Och det här var det första korta lilla klippet i Elitloppet by Malmrot. Jag kommer att återkomma två gånger i veckan.